konstigt som ligger här. Såna saker brukar inte ligga på vägen. Man kan undra var den har kommit ifrån. Man kan undra om det kommer fler. De här är ju alldeles lagom att hålla i. Och fötterna kan jag ha på pinnarna här nere. Hjälp! Bäst att låta den ligga som den ligger. Man kan åtminstone hänga mössan på den. Ruff, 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 ruff. Så, kom så. Ja, kom då. Ja, så fina hundar. Ja, kom. Nej, inte dra i kopplet, inte dra. Nej, kom så. Vad du hoppar. Ja, du vill mysa. Nej, nej, inte slicka i ansiktet. Jag blir så blöd på hakan då. Ja, kom då. Ruff, ruff. Nej, inte dra i poppen. Gösta, du också Gösta, kom nu. Aha. Ja. Nu ska han kissa, då får vi vänta. Är du klar? Så. Ja, då ja, nej, Gösta, kom in. Inte hoppa så nej. Plats. Släpp pinnen. Släpp pinnen. Hallå snälla herre som har så många hundar. Kan ni säga vad det här är för någonting? Det där? Ja. Det är en stol. En stol? Vad är en stol för något? Vet du inte vad en stol är? Ha? Att sitta på och luta ryggen mot. Inte sitta på marken med. Vad är en stol? Han vill bara visa lite. Oj då. Den bajsa. Oj då. Oj. Oj då. En stol att sitta på och luta ryggen mot. Det har jag aldrig hört talas om. Jag brukar mest sitta på marken eller på sin höjd, på en stubbe. Mm.
Hej Nasse. Hej Speedway. Du Nasse, kolla på mig. Kom. Jättelätt. Titta vad jag har. En stol att sitta på och luta ryggen mot. Ja, vad dum du är, Nasse. Du vet ju inte ens om man sitter på en stol. Du sitter ju upp och ner och bak och fram. Man kan ju inte sitta upp och ner och bak och fram. Du är jättedum, Nasse. Man kan hänga mössan på den också. Du kan få hänga din keps här om du vill. Nej, tack. För kepsar ska man ha på huvudet och inte på pinnar. Du är jättedum, Nasse. Lätt. Nu måste jag åka hem. Måste mecka. Skruvmejsel. Mechele. Hammare. Dunk. Såg. Inte så dum, men jag har ju aldrig sett en stol förut. Då ska det väl vara så här istället. Stolen står stadigt. Det är faktiskt bättre så här. Och så sitter det kvar när jag går.
Det är en stol att ta med. Den kan jag ha när jag ska gå på kalas. Och det står på inbjudningskortet: ta med stol. Då kan jag ha paketet i ena handen. Och blomman i den andra. Hej Nasse! Hej Sländan! Titta, jag har just hittat en stol att ta med. Den kan jag ha när jag ska gå på kalas. Det är en ganska skön stol. Mycket bra. Bara lite obekväm efter en stund. Vad dum du är Nasse. Du vet ju inte ens om man sitter på en stol. Det är en helt vanlig stol som är upp och ner. Benen ska inte vara i vädret utan ryggen upp och fötterna ner och sitta på sitsen och inte på marken och luta ryggen mot ryggen, förstår du? Du måste snurra, snurra som jag, snurra Nasse. Snurra. Nu måste jag flyga vidare Nasse. Titta vad jag kan göra. Titta på mig, vad jag kan göra.
brukar alltid ha rätt. Men hon skrattar alltid åt mig, förklarar så vimsigt bara, flamsar och dansar förbi. Kan hon ha menat så här? Nej, det känns inte rätt att sitta så här. Och nu blir det radiomusik. Du sitter konstigt, min unge man. Har du försökt att sätta dig underifrån och därmed rullat omkull? Eller har stolen anfallit dig bakifrån och slagit dig som en påse till marken? Det är en stol att ta med. Jag var glad åt den en stund, men sen kom sländan och skrattade. Så nu vet jag inte vad jag ska tycka. Du sitter helt fel, Lasse. Stolen ska stå upp med alla fötterna i marken. Och sen så ska du sitta på sitsen på andra sidan. Förstår du? Nej, jag kan väl inte sitta och stå på samma gång heller! Då ska jag visa dig hur man ska sitta, Nasse. Men först så måste vi värma upp sittmusklerna. Kolla! En orkester! Ursäkta mig, min unge herre. Skulle jag kunna få låna din orkester en stund? Det här skulle jag vilja prova. Ja, om du bara flyttar lite åt sidan. Det här ska bli kul. Vi kan prova er med hornen också. Kör! Tack, tack, tack. Och er också på blåset. Kör. Tack, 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 tack. That's good. Mässingsorkestern, kör. Tack, tack. Och trummorna, kör bara, kör. Tack, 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 tack. Vi provar en annan gång. Tack för lånet. Så här, Nasse. Man måste ha en radio.
Hej då, Nasse! Vadå radio? Jag har väl ingen radio? Nu sitter jag i alla fall som han sa. Det känns ganska bra. Som att sitta på en stubbe ungefär. Jag når ju inte ner till marken. Och det är bra om det är vått på marken. Annars är det inte så bra. Men är det säkert att det här är en stol? Och är det så här man ska sitta på den? Varför ska man ha en radio i knät? Fråga henne om det är rätt så här. Aj, aj, aj. Jag måste nog sätta mig en stund, tror jag. Ska ta en karamell. Var slut. Ah, min gamla stickning. Hej tanten, tycker du att jag sitter fint på den här stolen? Alltså, jag ser så illa härifrån. Kan du hjälpa mig upp, tror du? Jag tycker det ser jättebra ut. Vad duktig du är. Kan du sitta så alldeles själv? Jätteduktig du är, Nasse. Mycket hejare på att sitta. Känns det jättebra också? Ganska jättebra. Men jag har ju ingen radio. Nej, men det kan du önska dig i namnsdagspresent. Vill tant sitta? Ja, tack gärna. Jag blir lite trött i benen. Så. Oj där. Jag måste köpa mer karameller. Adjö med sig, Nasse. Och lycka till med stolen. Kan man inte riktigt lita på. De tycker allting är jättefint.
Va? Tanten! Det är ingen trumma, det är en stol. Res upp stolen, sitt ordentligt. Uppför dig som folk och lek inte med dyra stolar. Nej! Nej! Yeah.
Det här var tydligen fel. Det är ingen trumma. Det är en stol. Folk bråkar minst om jag sitter så här. Så det är nog rätt. Men jag ska fråga någon mer. Hej Nasse, kan du hjälpa mig med all den här fäsken? Var har du varit? Jag har varit på alla de sju stora haven, men även på de sju små. Har du alltid varit till havs? Ja, ända sedan jag var en liten räka. Kan inte du berätta? Jo, det kan vi göra. Vi kan väl slå oss ner här, Nasse, så ska jag berätta för dig. Så spetsa öronen nu. I unga år när jag var liten pojk lik som du, och jag sökte mig till havet redan då precis som nu. De sa jag var för liten för att gå till sjöss, men en vacker dag så vinkar jag adjöss. Ett fartyg ner i hamnen sökte extra hjälp. Så jag stod vid ett skepp som låg ankrat vid kaj, och de frågade, vill du bli vår sjömansmalaj? Fastän maten var gammal och hytten var trång, tog jag värmning ombord ibland råttor och tång. Ut på havet jag gled med min mössa på sned, och min sjösjuka mage grät av lycka när de andra led. Ifrån väster till öst, mellan vinter och höst, och du susa i vinden, och det bultade av liv i mitt sjömansbröst. Vad mycket du har varit med om! Gammal allt säger du, Nasse lille. Vad har du själv varit med om då? Ser du någonting som ser konstigt ut? Nej, det kan jag inte påstå att jag gör, Nasse lille. Här sitter jag på en stol. Ja, jag ser det, ja. Vilken fin stol. Dessutom är det din. Tycker du att jag sitter fint också? Ja, jag tycker att du är en riktig hejare på sitta, Nasse. Jag hittade den. Jag visste inte var det var eller var det kom ifrån. Eller om det skulle komma fler. Mannen med hundarna sa, det är en stol. Speedway sa att jag var dum för jag satt upp och ner och bak och fram. Sländan sa att man måste snurra på den hela tiden. Man måste ha en radio. En tant somnade på den och glömde sina trumpinnar. Men man får inte trumma på den och man måste sitta rätt. Och det var värst vad mycket de tyckte om hur du ska sitta, Nasse. Vet du vad jag hört? En gång i norra Söderhavet. Att man får sitta precis som man vill. Va? Ja, har du hört något så roligt? Är det sant? Fel sitta rätt.
ja, det finns så många sätt. Men hur ska man veta vilket sätt som kallas rätt? Man kan sitta på en kant, man kan sitta som en tant. Man kan sitta som ett lok och man kan sitta som en tok. Men alla som jag sett sa, du måste sitta rätt. Jag tror inte de har koll, för det spelar ingen roll. Det här är en stol. Jajamän. Det här är en stol. Jajamän, du kan sitta på den. Jajamän. Precis hur som helst. Jajamän. Man kan sitta som man vill, man får aldrig sitta still. Och ingen annan får sätta sig på dig. Det här är en stol. Jajamän. Det här är en stol. Jajamän, du kan sitta på den. Jajamän. Precis hur som helst. Jajamän. Man kan sitta som man vill, man får aldrig sitta still. Och ingen annan får sätta sig på dig. Du, kan man sitta så här? Ja, det kan man göra, Nasse. Men du, Nasse, kan man sitta så här då? Det går bra. Det här är en stol. Jajamän. Det här är en stol. Jajamän, du kan sitta på den. Jajamän. Precis hur som helst. Jajamän. Man kan sitta som man vill, man får aldrig sitta still. Och ingen annan får sätta sig på dig. Ingen annan får sätta sig på dig. Jag är hungrig. Och då var det väl en himla tur att vi har all den här fisken. Kan man äta fisk? Jo visst, vet du. Och det bästa av allt är att man kan äta den precis som man vill. Frusen, hackad, malen, inlagd. Man kan äta persikomört. Får du äta det? Eller glutenval. Hasselbackshaj. Det finns många görbra recept. Kom nu, Nasse, så går vi och steker lite. Det är en bra stol. Jag tror jag ska sitta lite imorgon också.